Välkommen till min nya serie Gudomlig helande. Jag hoppas att du har lust att lära dig lite mer om Bibeln och detta tema. Det är faktiskt så att speciellt med detta tema kan man göra många fel, men man kan också hjälpa många människor där man verkligen lever i anden och förstå att Gud är på gång. Det står här i andra Moseboken 15, vers 26. Jag är Herren din läkare. Och det betyder att Gud kan och att Gud vill hela människor. Men nu är det så att det finns många människor i kristna församlingar som har en ensidig uppfattning om helande. Många följer bara traditioner. Och det är också möjligt att du följer moderna traditioner från konferenser. Det är viktigt att vi förstår några poänger. För när du följer mig genom detta här serie förstår du att det finns några stora fel med detta tema. Jag vill redan börja med första fel. Jag har mött många människor som följer andra människor i deras sätt att agera. Och de första, de påstår att det är ju Jesus som gör dessa saker. Vi gör detsamma. Eller det står i Bibeln. Men vi måste passa oss. Några exempel. Det står till exempel i Bibeln att Naaman, han fick uppdrag från Elisa att han ska gå ner till vattnet 7 gånger för att bli helad. Ja, nu finns det folk som tror 7 gånger. Det är kanske en andligt tal. Nu ska vi göra saker 7 gånger och sen funkar det. Men vorsikt, det är inte 7 som är det viktigaste, men konkret lydnad. Och här går många i en fel riktning. Det står också att Israel gick 7 gånger omkring Jeriko. Nu finns det folk som menar när vi går 7 gånger runt gymnasiet så får jag bra betyg, eller när jag går 7 gånger runt min företag så blir det besignelse. Folkens, det är mer en magisk tänkande. Det som är poängen i allt det här, det är konkret lydnad. Och precis motsatt som dessa människor tänker. För de satsar deras förtroende till en viss strategi eller en viss siffra, 7 eller något annat. Men viktigt är att vi följer konkret. Vet ni, när vi kom till Nya Testament så ser vi att Jesus gjorde olika saker för att hela människor. Ibland har han helat alla på en viss plats. Ibland sa han, låt oss gå borta härifrån till en ensam plats. Och här ser vi kan inte bara ta en och säga, så är det och så gör vi. Vi behöver ledelse från Gud i en konkret situation. En annan gång gjorde Jesus en dejk av sand och smuts där på golvet. Jag har mött människor som tror, det här är det riktiga. Nu måste vi göra så här, då funkar det. Andra gånger ser vi att de har lagt ut duk eller klädningar från Petrus, för de hade tro att det här kan hjälpa. Men vet ni, det betyder ju inte att vi ska göra samma sak. Vi behöver Guds ledning. Succé ligger inte i en viss strategi, men i en personlig relation till Jesus och att han leder oss konkret. Vi måste förstå att på Guds gärningar finns copyright. Vi kan inte kopiera dem. Och det första fel som blir gjort i många delar av kristendomen, att människor förlitar sig till en viss strategi, till en viss sätt att göra saker, istället för att vi har en personlig relation och upplever andens ledning. Vet ni, lika gott kan vi prata om missionsstrategier. Då gör människor samma sak.
De går till Amerika till att kopiera olika projekt eller de menar nu kopierar vi hela det. Det funkar inte så faktiskt. Vi måste förstå att vi går i färdiglagda gärningar. Gud har en konkret plan för var och en av oss. Med varje by, med varje stat, med varje land. Vi kan inte kopiera gärningar. Lika gott kan du säga, ja, det var ju en bra idé med Noahs ark. Nu bygger vi också en ark till att rädda människor. Nej, vi har en annan situation. Vi kan inte kopiera. Så det är en jätteviktig poäng redan i början. Vi behöver andens ledning. Sen är det så att det finns människor som har en ensidig, en väldigt limiterad uppfattning av hur Gud hanterar sjukdom. Jag har varit på många konferenser och det finns ett väldigt enkelt system. Människor eller predikanter, de tar ett bibelvers där det står att Jesus helade alla på en viss plats. Sen kopplar de nästa bibelvers, Jesus är densamma igår och idag och i all evighet. Och sen är resultatet av detta matematik, Jesus gör detsamma också här och nu. Vi måste bara tro. Och det är ju då sant. Men jag frågar mig ibland, folkens, har de inte läst Bibeln? Har de inte förstått? För vi kan inte bara läsa de första kapitlen, för att Jesus har helat alla på en plats. Det står stort sett i de första kapitlen. Och sen ser vi att Jesus har förändrat sin strategi, sitt agerande, komplett. För han förstått det här går i en helt fel riktning. Följ mig, jag ska visa dig detta problem. För det är konstigt att på många konferenser gör predikanter samma fel som blev gjort i Jesus sin tid. Så jag ska visa dig ett exempel i Markus evangeliet kapitlet 1. Helt i början. Vers 32. På kvällen när solen hade gått ner kom han till honom med alla som var sjuka och besatta. Hela staden var samlad utanför dörren. Han botade många som led av olika sjukdomar och drev ut många under andra. Men han tillåt dem inte att tala eftersom de visste vem han var. Så, här står det att Jesus har helat många eller alla, spelar ingen roll, andra städer står det faktiskt. Alla, det är helt grejt. Men nu måste vi se hur det här fortsätter. Se, nästa dag, tidigt på morgonen medan det ännu var mörkt, steg Jesus upp och gick ut till en enslig plats och bad där. Simon och det som var med honom skyndade efter och när de fann Jesus sa det till honom. Alla söker efter dig. Tänk att något sånt händer här. Vi skulle ja glädja oss och bry oss om dem alla. Men Jesus sa, vi går någon annanstans till byarna här omkring så att jag kan predika där också. Det är därför jag har kommit. Och han gick och predikade i deras synagoger i hela Galileen och drev ut de onda andarna. Så, nästa steg. Jesus gick vidare. Ja men du, tänk, de kom ja på grund av det som hade hänt dagen innan. De kom från alla kanter med deras sjuka. Med stor förväntan, nu ska de bli helad. Men Jesus gick vidare. Och där blev det folk som var ja, helt besviken. De förblev sjuk. Så Jesus har inte helat alla där. Det är det första. Han gick vidare. Han sa, det är därför jag har kommit. För att predika ordet. Ja. Sen gick han till andra byar, predikade och helade också. Men sen, och det beskriver Johannes ganska tydligt, men också de andra, sen skedde något som har förändrat hela, ja, hela agerandet av Jesus. Det var så här att dessa människor, de fick en feluppfattning. De trodde efter att Jesus har skaffat mat åt 5000 genom ett mirakel. De trodde
Jesus har kommit för att hela alla. Jesus har kommit för att ge mat åt alla. Jesus har kommit för att utfri oss ifrån romarriket. Han är Messias, men de hade ett världsligt tänkande. De förväntade sig att Jesus förbättrar våra omständigheter. Nu blir det himlen på jorden. Men Jesus hade kommit för att förändra oss. Och här är en kollisionskurs. Dessa under Jesus gjorde, de var tecken som skulle visa vägen till honom. Så att människor förstår, det är ja bra att Jesus kan göra mirakler, att han kan hela oss. Men ännu viktigare är ju, se hur attraktiv han lever ett heligt liv. Hur kan Jesus avstå ifrån synd? Hur lever han så nära i harmoni med Gud? Hur kan Jesus älska dem som möter honom med hat? Jesus, snälla, hjälp mig. Jag vill också ha detta liv. Förstår du? Men de var blind för Jesu helighet. De var blind för deras egna synder. De var inte villig till att tänka om, att vända om. De var bara ut efter bättre omständigheter. Och när allt gick i detta riktning, då har Jesus slutat komplett att göra stora tecken framför alla. Bara följ Jesus genom Nya Testamentet. Och du kommer till att se att han säger till människor, låt oss gå ensam. Det står redan i Markus 1. En spedalsk, vers 40, kom fram till honom. Efter att Jesus har helat alla. Efter att han gick till andra byar. Och föll på knä och bad, om du vill så kan du göra mig ren. Jesus förbarmade sig, räckte ut handen och rörde vid honom och sa, jag vill bli ren. Genast försvann spedalsen från honom och han blev ren. Sedan skickade Jesus iväg honom och sa det strängt, se till att du inte berättar det för någon. Ser du hur Jesus redan i första kapitlet förändrar sitt agerande? Jag förstår inte att det är ingen som fattar det här. Det Markus beskriver, det är Jesus börjar med alla. Men han går borta därifrån. Han går till småstäder. Och sen går han borta därifrån. Han går till enskilda personer och säger inte prat. Ser du inte detta utveckling? Hur han förändrar sitt sätt till att agera. Se till att du inte berättar det för någon. Gå istället och visa dig för prästerna och bär fram det offer för din rening som Mose har förskrivit. Det blir ett vittnesbörd för dem. Men mannen gick ut och började ivrigt berätta och spred ryktet vidare omkring. Därför kunde Jesus inte längre gå in i städerna öppet. Tänk det här, utan han stannade ute i ödemarken och folk kom till honom från alla håll. Ser du, det var inte Jesu mål att mest möjligt människor blir helad. Jesus hade en helt annan agenda. Men de kom ifrån alla håll. Och sen finner vi oss igen i Johannes 6. Ja, de söker honom efter att Jesus har mättet 5000, men Jesus är på flukt. Han springer iväg. Tänk att något sånt händer idag. Att tusentals människor upplever ett stort mirakel från Jesus och springer genom Norrlands skogar och söker Jesus och ropar Jesus är vårt konung. Vi skulle säga, nu är väckelse på gång, men Jesus var på flukt. Har vi läst Bibeln och förstått? För de kom bara för att få förbättrade omständigheter. De hade inte tänkt att vända om och söka frälsningen på riktigt. Det är problemet. Så jag hoppas att du förstår det här. Vet ni, samma problem har vi på våra konferenser. Det finns predikanter och de har ett evangelium som går i en fel riktning. De pratar väckelse, väckelse kom, stora mirakler händer, stora mirakler, bara tro det händer också här. Ja, och så är det här målet. Tänk att dessa mirakler sker. Ja, och alla ser dessa mirakler och ropar Jesus, Jesus, Jesus. Är det här målet?
Johannes beskriver det här i andra kapitlet, vers 23. Att dessa människor blev mirakel och allt det här och trodde på namnet Jesus. Men Jesus anförtrodde sig inte. Förstår ni? Det var ingen genombrott. Det var inte väckelse på gång, men de gick i fel riktning. Viktigt är att vi förstår varför Jesus kom. Jesus kom för att frälsa oss ifrån våra synder. Det är målet. Och vi måste förstå att det finns en prioritet när Jesus agerar. I Matteus 9 ser vi Jesu prioritet. Ifrån vers 1. Jesus steg i båten och for över sjön och kom till sin egen stad. Där kom några till honom med en förlammad man som låg på en bädd. Jesus såg deras tro och sade till den lamme: "Var lugn, mitt barn, dina synder är förlåtna." Tänk att något sånt händer idag. Då skulle folk kanske säga: "Jesus, hur fräck är du? Du säger till en stackars, eländig man, dina synder är förlåtna." Alltså Jesus, när du kan något så hel honom, men inte kom med tema synd. Det är så många tänker idag. I detta tid fanns det ett annat problem. Jag vill förklara det här snart. Några skriftlärda tänkte inom sig: "Han häder." Ja, varför det? Ja, vet du, i Jesus sin tid var det omöjligt att gå omkring och säga att dina synder är förlåtna. För alla visste att det bara är Gud som kan förlåta synd. Ingen människa vågade bara att säga dessa ord. Det var omöjligt. Det var häder. Att säga dina synder är förlåtna, det var att man intar Guds plats. Att man påstår jag är Gud. Det är därför de säger han häder. Jesus såg deras tankar och sade: "Varför tänker ni så ont i era hjärtan?" Och nu kommer en intressant fråga. Vad är lättast? Att säga dina synder är förlåtna? Eller att säga res dig och gå? Vad är lättast? Vet du, för oss människor är det omöjligt att säga res dig och gå till en lam person. Det är relativt lätt att säga dina synder är förlåtna. Det spelar ingen roll för människor idag. Det har blivit helt normalt att folk vet Jesus förlåter. Jesus, Gud förlåter synd. Det är ingen som bryr sig, eller inte många. Men vi måste fatta igen hur viktigt det här är. För oss är det omöjligt att säga res dig. Men för att ni ska veta att människosonen har makt på jorden att förlåta synder, säger jag dig. Och nu talade han till din lamme: "Res dig, ta din bädd och gå hem." Då reste mannen sig upp och gick hem. När folket såg det greps det av fruktan och prisade Gud som hade gett sådan makt åt människor. Se här, Jesus säger här: "För att ni ska veta att människosonen har makt på jorden att förlåta synder, säger jag dig, res dig." Och så vidare. Jesus gjorde dessa mirakler för att visa vem han är. För att visa att han är den Messias som inte ska förändra våra omständigheter, men en Messias som ska förändra oss. Och vet ni, det är ju inte bara tomma ord, dina synder är förlåtna. Jesus gick till människor och sa dina synder är förlåten. Men det betydde att Jesus måste gå till korset och dö och betala med sitt liv, med sitt blod för våra synder. Det är inte bara tomma ord. Nu kan du fråga dig, vad är lättest att säga? Res dig och gå? Eller gå till korset och betala för alla dessa syndare, för oss alla ihop, för hela världen? Vet du, du måste inta Guds perspektiv. För Jesus finns ingen under. Eller har du sett någonstans i Bibeln att Jesus helar en blind och säger: "Oh wow, det fungerar verkligen, han är helad." Jesus var aldrig förundrad över ett under. Men att kom till jorden och dö för oss på korset, det var en utmaning. Tänk att Jesus var redo till att bli torturerad, betala med sitt liv för alla synder, för lagsbrott och allt det vi har gjort. Tänk, så högt har Gud älskat världen.
Vi måste förstå igen, vad är världens största och mest viktigaste mirakel? Det är Guds kärlek på korset. Och alla andra tecken, de pekar i detta riktning, men de är inte målet. Tänk att jag står framför en skilt som pekar mot, ja, Stockholm till exempel. Jag kan inte säga, här står Stockholm, jag är i Stockholm. Nej, det är ett skilt som pekar mot Stockholm. Och så är det med alla tecken Jesus gjorde. De pekar till Jesus, de pekar till korset. De pekar till omvändelse. De pekar till ett heligt liv. De pekar till evigheten. Men dessa människor, de stannade framför mat, helande. Och sa, nu har vi nått målet. Och det är en fel som många predikanter och församlingar också gör idag. På många möten förkunnar de ett budskap som inte når fram till korset. Målet i detta förkunnelse är tecken under mirakler och korset och ett heligt liv. Frihet ifrån synder. Det blir inte förkunnat. Och då går vi i en hel riktning, kära vänner. Det är Matteus 7 där Jesus säger, inte alla som säger Herre, Herre, kom in i himmelriket. Många kommer och säger, har vi inte drivit ut under andra, profeterat, gjort det stora tecken, men Jesus säger, gå bort ifrån mig, ni laglösa. Jag känner ni inte. Tänk, det här är ett budskap för vårt tid. Många går med dessa möter i en fel riktning. Vi måste förstå Jesus. Jag vill säga igen, ja, Jesus har helat många på en plats. Men det var början och sen har han förändrat sitt sätt att agera. Och vi måste också idag lära ifrån detta situation. Det är fullt möjligt att Jesus leder också människor idag så att de ska hela alla på ett visst ställe. För att peka på Jesus. Det är möjligt. Men då behövs en konkret ledning av Guds ande. Och inte bara att man kopierar Markus 1, den första delen. Förstår ni? Eller att man kopierar på andra storstjärnor, predikanter. Vi behöver en konkret ledning. Sen finns det en annan teologi. Och många tycker det är lösningen för alla problem. I Jesaja 53 står det vers 4, men det var våra sjukdomar han bar, våra smärtor tog han på sig. Här handlar det om Jesus som dog på korset också för våra synder, men också för våra sjukdomar. Och nu finns det människor som säger, det är ju samma sak. Vi blir frälst ifrån våra synder genom tro. Vi måste tro att vårt synd är i Jesus på korset. Och på samma sätt måste vi tro att vårt sjukdom är i Jesus på korset. Och det är vägen till att bli frisk. Jo då, i teori är det fullt möjligt. Jesus gick också omkring, står det i Matteus, och helade människor för att uppfylla dessa verser. Det betyder, det handlar faktiskt om sjukdom, om kroppslig sjukdom. Jag håller helt med. Och det är också fullt möjligt att det här, ja, blir realitet i vårt liv när vi följer Guds ande. Jag har upplevt det själv i en viss situation. Har jag bett för en sjuk man och Guds ande visade mig att hans sjukdom är i Jesus på korset. Och jag fick en sån frihet till att säga till den här man, du är frisk, din sjukdom är på Jesus i korset. Och 2 veckor, 3 veckor senare ringde han mig helt entusiastiskt och sa, Cornelius, du tror inte det? Ja, och jag avbröt honom och sa, jag vet. Jag var helt klar över att han är helad. De läkare fann inte hans sjukdom. Så det här är sant. Men också här är det viktigt att vi får en konkret ledning och att vi inte använder det här hos alla situationer som ett medel som funkar för var och en i varje situation. För
när vi läser Bibeln så förstår vi att Jesus har många andra sätt att hantera sjukdomar eller att leda sjuka. Vet du, det är som en verktygbox. Det finns en hammare där, skruvmejsel, andra verktyg. Vi kan inte bara ta en enda verktyg, till exempel hammare, och lösa alla problem. Så är Bibeln också med många olika perspektiv. Och jag vill i vårt nästa del visa dig olika grunder varför människor är sjuka. Det finns olika orsaker för sjukdomar. Det finns i Bibeln också olika lösningar för sjukdomar. Men jag vill avsluta den första del här med en intressant vers. Se Paulus som är vårt apostel för oss hedningar. Han känner ju Bibeln. Han var kallad ifrån Jesus. Och vi måste fråga oss, hur hanterar Paulus sjukdomar? Var det så att Paulus gick till var och en och sa, nu din sjukdom är i Jesus på korset, bara tro så är du helad? Folkens, nej. Vi vet att Paulus har upplevt många mirakler. Människor blir hela. Men se att också Paulus hade många olika sätt att hantera sjukdomar. Här står det till exempel i andra Timotheus brevet, vers, kapitlet 5, vers 20. 4, vers 20. Trofimus lämnade jag i Miletos eftersom han var sjuk. Ja, hur är det möjligt? Hur kan Paulus lämna en medarbetare sjuk? Du ser att det här, att min sjukdom är på korset, det är inte något som fungerar för alla i alla situationer. Ibland är det så att människor blir sjuk och till och med Paulus visste inte vad han ska göra. Kanske de har bett för honom, kanske de har prövat allt, men blev inte bättre. Ja, hur gör man då? Vet ni, det är så viktigt att vi förstår. Det finns olika sätt att hantera sjukdomar. Vi kan inte bara komma med en enda sak. Och ibland är det så att Gud går en helt annan väg. Vet du, i en viss situation när jag bar för en sjuk man. Och vi vill hjälpa. Vi upplever ja detta elände. Vi upplever barmhärtighet och vi önskar oss att han blir frisk. Och när jag bar. Sa Guds ande till mig, du kan inte ersätta min personliga ledelse för honom. Det här angår dig ingenting. Så jag sa till honom, du, jag kan inte hela dig. Och jag känner att Jesus går en särskilt speciell väg med dig i din situation. Vi behöver inte bara succémeldningar. Jesus har helat alla. Paulus, han har inga problem att berätta. Ja, han blev sjuk. Vet du, det är så viktigt att vi också ser andra perspektiver. Till Timoteus säger Paulus, du ska dricka lite vin för din mans skull. Drick inte längre bara vatten, utan använd lite vin för din mage och dina återkommande sjukdomar. 1 Timoteus 5, vers 23. Tänk, men till andra människor måste vi kanske säga, avstå ifrån vin och drick bara vatten. Ser du? Att vi behöver andens ledning och att vi inte kan komma med en enkel sak till var och en. Människor är i olika situationer. Och se, Paulus, han hoppar inte omkring alla och manifesterar helande eller använder bara en särskild uppfattning till en lösning för alla. Det är så jätteviktigt att vi i vårt nästa del ser på många olika andra aspekter och viktiga perspektiv. Du kommer till att gapa kanske när du ser hur Gud hanterar saker. Elisa till exempel, han fick en sjukdom till döden. Den stora profet.
Ja, just kan man förstå det här. Eller, en pojke blev sjuk och Gud sa, han kom till att dö, för jag har funnit något gott i honom. Hallå? Ja, men hur ska vi förstå det här? Och det är så viktigt att vi förstår, för annars så hanterar vi människor fel i deras situationer. Så välkommen till del 2.